visar vi dem var skåpet ska stå. Kom igen nu! På, håll i! Bra, och så tar du ett lugnt här nu. Ta ett lugnt. Bra. Åk på bara. Ytter nu. Ja. Nej, för helvete. Kom igen nu. Oj. På bara. Här uppe vet du hur det ser ut. Kom igen nu. Skit i hur det ser ut. Ta det lugnt här nere. Undergången. På nu.